Hej och välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video på min kanal. Och ja, idag så tänkte jag att jag skulle testa lite monster. Alltså, och ja, varför inte lagt upp lite så här, men det säger jag är sjuk nu är jag. Och sån, ja, så att jag är förkyld och ja, lite feberig. Men stoppa inte mig för att göra videos för era skull. Men ja, vad är det vi ska testa då? Jo, det är en liten monsterjuice, östra kaos där uppe. Ser väldigt intressant ut. Och något som ser väldigt intressant ut som inte jag har sett. Jag vet inte om det finns butiker där, men ändå. En monster rehab tea plus dragon fruit juice. Och ja, okej. Okej, men jag tänkte att vi ska nog börja med den här. Så att ja, here we go. Oj. Ska vi hälla upp lite liksom, just för att se, tänker jag. Så att. Så. Så här ser det ut. Alltså det ser verkligen så här teaktigt ut. Och ja, jag vet inte, ser det väldigt teaktigt ut. Ser ut som, ja, liksom lite kallt tena, men istena, jag vet inte. Men. Ja, det är så väldigt svårt att känna lukt, men ja, man känner lite och det luktar ju, ja, det luktar ju gott, så att vi ska se om det smakar lika gott. Vi får se om det smakar lika gott som det luktar. Ja, det här gillade jag verkligen, alltså det var så teaktigt. Där skulle jag faktiskt kunna dricka hellre än te, liksom köpa och liksom dricka här istället liksom. För det här var skitgott. Skitgott, det kanske jag hörde, men det var gott i alla fall, så att. En bedömning, så i smak så får den 6. Och i utseendet så får den 8 faktiskt. Riktigt snygg. Japp. Om ni undrar vart jag fått tag i det här, så har jag fått tag, så har jag fått det av min bror, så att säga, Arga Citronen. Eller a.k.a. Arga Citronen. Så, japp. Så, nu tänker jag att vi ska testa Monster Juice. Oj, då häller vi upp lite här. Vi ska bara ta den här lilla. Okej, okay, let's go. Så. Då kan jag skvätta lite på handen och så. Ska bara så. Så. Och så här ser den ut. Och det ser lite ut som en multivitaminjuice eller något liknande. Men jag känner inte så mycket på grund av förkylning, men jag känner lite och det luktar lovande och ska vi se om det smakar lovande. Ja, det här var gott. Oj, oj, oj. Det här var riktigt gott alltså. Shit. Ni får ursäkta mitt snurblade eller vad man säger när man gör det när man är förkyld, men ingenting jag kan göra åt, alltså det är någonting jag måste ha sett. Ja, men alltså, betygmässigt i utseende så skulle den väl få en 7. Och så skulle den få 9,5 i smak. Så att ja, det är ju två bra drycker och så, och ja. Ja, alltså, jag tror att alltså, de här två drickorna ska nog finnas på internet. Om ni vill få tag på det, så kan ni kolla på Partykungen, eller så går ni till Overhype, eller ja, söker på, eller så söker ni på de här drickorna här liksom, så att ja. Så. Oj, ska vi se. Så. Ja. Japp, så att
Ja, men alltså, de här dryckerna är väldigt intressanta. Alltså, jag som sagt så fick göra det av min bästa bror. Om du säger det, tack så mycket. Tack så, för att, ja, det är hans förtjänst att jag kan göra den här videon. Att jag kan testa de här två dryckerna, underbara dryckerna. Och liksom, gillar ni att jag testar? Så att, ja, vad vill ni att jag ska testa nästa gång? Så kommentera gärna där. Om ni är nya till kanalen, glöm inte att prenumerera. Tryck på prenumerera-knappen. Smash den här tumme upp knappen så ja, så får ni ha en fantastisk helg och kommentera gärna vad ni vill se här i den här nästa kanalen, så får ni ha en så underbar dag eller natt eller när ni kollar på det, så får ni ha det så underbart ändå och får ni ha det så bra, så hörs vi i nästa video, får ni ha det så bra. Hejdå!